skolan? Ja. Den har ju inte börjat än. Ja, det är det jag gillar med den. Rogge. Det är Roland. Ja. Jag snackar om nödutgångar. Ja. Vad är det? Det är man behöver gå på toaletten väldigt fort. Ja, men vart går man då? Där. Ja. Där. Ja. Där. Ja. Och där. Jaha. Ja, ja. Det är Roland. Ja. De säger också att man måste stänga av sina mobiltelefoner. Ja, men gör det då. Ja, okej. Okay. Jag tar av min här då.